namn Simon och välkommen till random spel med Simon. Och vi ska spela... Jag vet inte vad det här är. Jag ska trycka på ett spel här. Vad ska man göra här? Här, konstigt. Vi kör ett annat spel. Vi tar... Vem bryr sig? Det här spelet var skitroligt. Ooh, nice. Kör vi. Så, nu kör vi. Nice. Boom, yeah. Okej, okay, kör vi. Hur går man? Okej, okay, så här går man. Boop, boop. Yeah. Kan inte jag få en awkward hund? Jävlar nåt. Ej man, jag kan inte... Det är bara här. Nice kill shot. So jag är blond. Alla som skjuter så jag är blond. Okay, you come here.
nu kommer ni se lite så där därför. Sen fastnar du för en annan film. Vi kör det här med skottstället. Så jag spelar lite stället. Kör. Det verkar nice. Yeah. Woo. Jävla nice. Jävla nice. Yeah. Vad ska vi göra? Alltså, vad ska vi göra här? Jag förstår inte det här spelet. Aj, vad fan är det? Yeah! Jävla bra det alltså. Nej! Fan, nu skit. Fan också. Då hade jag loser. Ja, fan. Men fan. Den är bara från 11 år, så det är ingen folk som heter. Men varför kan jag inte skjuta ditåt? Alltså, oh, vilket stort spel. Det här verkar roligare. Det kommer 2 sekunder. Nu kommer. Men vad fan var det? Ey man! Jag ska spela ett spel va? Jag ska spela. Jag ska spela det hela dagen lång. Play. Oj fan.